Varmt välkommen till veckans aktiesvep. Det är den 11 april. och Vid mikrofonerna jag, nils Probacke och min eminenta kollega. Christoffer Berggren. Vi är både analytiker här på CMC Markets. Hos oss kan ni handla aktier i fler än 20 marknader runt om i världen. Det är lika enkelt att blanka som att köpa. och När man handlar utländska aktier så växlar man endast vinst eller förlustdelen. Handla med eller utan hävstång. Det vill säga flexibla positionsstorlekar, allt via vår prisbelönta handelsplattform. Yes, då kollar vi på Activision och vi börjar i veckograferna. här. Vi ser att vi testar fortfarande den här intressanta 50-nivån. Vi har kommit upp lite sen sist vi tittade på den här aktien och det var i gaming-svepet som kom ut i samband med Gamingpodden. Och vi ser att vi har gjort en lite högre high, 50 har testat den nivån. Men Vi håller oss fortfarande i den större trendkanalen. Och det finns eh, vissa indikationer på att säljare kan komma in vid den här nivån. Skulle vi bryta på uppsidan, ja, men då gäller det fortsatt bull. Men vi har brutit första uppåtgående trendlinje och det ter sig inte alls otroligt att vi ska ha ett lägre test i den här kanalen. En intressant nivå som jag sitter och tittar på då skulle i så fall vara eh, förra topparna, 45 lite drygt. Skulle vi bryta även där finns det ett scenario där vi ska betydligt längre ner. Då. Men det är 45 jag sitter och tittar på i, i första hand här lite drygt. Uh, du är ju Activision-proffset. Har du några <laughs> intressanta nivåer där? Uh, nej, alltså det har ju gått... Alltså tittar man bara på den där veckokandlesticken där, det ser ju liksom, den är ju helt galen. Så, och det har ju tuffat på kraftigt sedan dess. Så att, lite anhämtning känns som att det kanske behövs innan vi eventuellt tar oss vidare. Så skulle du sälja av ordentligt och då är 45-nivån där, den kommer jag absolut att hålla koll på. Den vändningen där, där vi tog fart igen, den ser riktigt spännande ut i sådana fall om vi kommer ner dit. Kikar vi på BB Tool som efter en fantastisk inledning på året har haft det lite tuffare. Handlas nu vid en viktig långsiktig trendlinje. Blir avgörande för, för momentumet här framgent. Skulle vi nu ha ett positivt tänkning bolag så vill jag gärna få upp den över den här negativa trendlinjen som vi har handlats mot ett tag. Vi ser att vi har medelvärdena handlas parallellt, vilket betyder att vi har ganska kraftigt negativt momentum. Vi har brutit ur RSI förvisso, gör högre bottnar, vilket är positivt, men bekräftelsen som sagt krävs egentligen när vi handlas ovanför den negativa trendlinjen. Där. Skulle vi falla ner under Ja, då är det egentligen den där botten som blir viktig för mig runt den, 175. Spännande divergens där. Det ser intressant mm. ut. kikar vi på Boliden. Fick ett önskemål från en kund om att eh, kasta ett getöga på den, så det kommer vi absolut göra. Eh, ser ganska intressant ut. Handlas nu vid ett litet motstånd runt eh, 285. Har brutit ut den negativa den här som man jobbar på ett tag. Eh, handlas i en lite tajtare kanal. Eh, kan vi etablera oss ovanf ovanför eh, det motståndet så ser absolut intressant ut för test vid topparna runt 290. Avförsäljning, viktig linje den här tajtare, men framför allt den negativa trendlinjen vill vi hålla lite koll på för ett eventuellt återtest. Mm. 270 där tänker du på, extrem nivå på nedsidan. Ja, kanske. exakt. Ja. Om du ritar om den här mindre nedåtgående trendlinjen från topparna i februari och tar dem på stängningarna istället. Sådär någonting ja, exakt. Då är vi faktiskt ganska exakt på där så lite beroende på hur vi stänger de här dagarna skulle jag ändå vara ganska försiktig här. Ehm, bryter vi 2,84 som du märkte ut visst då, då indikerar det toppkänningar och sen även vidare uppåt men ja, jag har nog ändå i det korta perspektivet lite mer sälj här enligt teknisk analys om de här nivåerna håller ihop för säljare. Och då ter sig ett test av ditt din 270 nivå trolig. Skulle vi braka där då ser det mörkt ut. Kikar vi in på raketen, CD-projekt och vi ser att vi nu idag testar intressanta nivåer och faktiskt har brutit ner här på morgonen så det ser ganska svagt ut just nu. Uh, uppåtgående trendlinje som är viktig som vi kikade på uh, när vi analyserade den här aktien. Uh, vi kan komma upp och stänga här över. Då skulle det nog snarare se som en styrketecken då, om vi kommer över och stänger över lite drygt 69 här. Däremot just nu om vi fortsätter ner här då ter sig det här lägre testet troligt mot 56. Uh, så intressanta nivåer här på morgonen som testas och ska vi börja måla ut någon mindre trendkanal så skulle det kunna se ut något sånt här då? Lägg märke till att vi är översålda i The Marker men vi kan ta ytterligare en resa ner där. Den har inte egentligen blivit väldigt, väldigt översålda. Så att, ja, intressanta nivåer här. Och den här. Den här nivån 68 blir väldigt, väldigt viktig att, den, att vi behöver komma tillbaka här. Annars öppnar den upp för ett lägre test. Ja, håller med. Inte starkt att vi har ramlat ur den där Egentligen vad ska man säga konsolideringsbotten då? Så att äh, den där får man hålla lite koll på. Veckostängningen blir ju faktiskt väldigt intressant på nu. Skulle vi nu stänga under linjen, då ter sig ett återtest av utbrytet troligt innan fortsatt färd ner. Så för optimal risk-reward skulle jag nog vilja se i så fall att vi testar den nivån och säljare håller emot där i sådant fall då. Kollar vi på Evolution Gaming och även den har kommit ner och testar intressanta nivåer. Vi har fått en första köpstyrka här nere vid 310 lite drygt. Jag hade nämnt 300 på nedersidan. vi tog oss aldrig riktigt ner dit. Men symmetrin är fortfarande intakt här. Vi har kommit över den här mindre nedåtgående trendlinjen vilket ändå får ses som bullish. Men vi tål ett lägre test. Jag skulle vilja se att vi i alla fall försvarar 319 lite drygt på dagsbasis för att vara i den här väldefinierade kanalen uppåt. Då. Bryter det där får vi vara försiktiga, däremot håller det ihop där, ser det intressant ut. Det finns det här scenariot om 300, om vi målar om den här linjen ganska konservativ, då har vi ett om vi skulle bryta ner kring 318 här, då har vi ett scenario där vi, vi ska ner mot 300. Men i första hand så så sitter jag och tittar på 320-nivån här som är intressant. Köpare har ändå kommit in och vi har börjat trenda upp i, i the marker. Ja. Så det är de nivåerna som är intressanta. På uppsidan skulle vi bara söka oss upp mot 340 och topparna där så är det klart styrketecken. Då vi på Marine Harvest. Vi börjar i veckografen och vi ser att viktiga 140 bröts, uppåtgående trendlinje. Kombinerat med viktiga tekniska nivåer. När säljare väl bröt den, så blev det ganska ordentligt med sälj. Vi kom ner till 130. Har kommit upp lite där. Men jag tror fortfarande att vi kan få se den här extremnivån kring 125-126 lite dykt Så länge vi håller oss över det, den nivån så tycker jag att det ser starkt ut. Optimalt hade varit att vi får en veckostängning över 127 på rätt sida nedåtgående trendlinjen för köpare. Då. Så länge vi håller oss i det här området så ställer jag mig positiv till Marine Harvest enligt teknisk analys. Skulle vi börja bryta ner här då får man vara försiktig. Då är den större uppåt trenden bruten på sikt. Däremot så försvarar vi nivåerna och återigen så ser det intressant ut och vi ser att det tidigare bottnar här kring 100. 23, 124, 125. Då. Så att historiskt viktiga nivåer att kika på. Vad har du där? Eh, bottnarna, 123, där som du, som du markerade. Om vi kan komma ner dit och ändå etablera lite köpstyrka så ser det ju riktigt spännande ut. Men som sagt, just nu så är det ju, det här är ju veckografen också. jag har varit ganska kraftig avförsäljning här sen toppen i början av året. Så att, eh, lite köpstyrksbevis krävs för mig. Kikar på NetEase så vi är inne i dagsgrafen. Vi ser att vi har kommit ner till intressanta nivåer. Tidigare toppar från oktober 2016. Vi bröt den här viktiga 290-nivån som var en nivå som vi pratade om när vi tittade på den här aktien. Och vi har fått en del sälj efter det. Skulle vi bryta 2,70 här, det vill säga tidigare topparna då finns det ett scenario där vi ska ner till 250. Men till att börja med så får vi kika på den här kanalen och se om det håller ihop. Vi har fått in en dubbelbotten i the marker i daily vilket jag ändå fanns det som bullish om det kan hålla ihop här. Så att det är väl de nivåerna jag sitter och tittar på. Skulle vi även få en dagstängning över 2,80 lite drygt så ser det betydligt starkare ut. Bryter vi här 2,50 sitter jag och kollar på, på nersidan. Ja, Vi har väl till och med en tendens till en positiv divergens i DeMarc. Jag, jag skulle vilja ha upp den över, alltså från översålda nivåer tillbaka till vad ska vi kalla det, normalt territorium då innan den bekräftas. Men det ser spännande ut. Säljer det igenom här, ja, då har vi ett litet gapfill. Vi har kommit halvvägs i gapet och då är ju inte så långt kvar precis ner dit. Som i sådana fall jag håller koll på. Men det viktiga nu är ju att vi håller den här nivån och sen kan kravla oss över den negativa trendlinjen. Vi är inne i Net Entertainment och sist vi tittade på den här aktien så handlades vi kring viktiga 75-nivån, uppåtgående trendlinje. och Säljare bröt igenom den och det gav ganska bra sälj. Vi kom ner till nästa, uppåtgående trendlinje och vi bröt faktiskt även där. Kom ner, kom upp igen, testa på fel sida och befinner oss nu i ett intressant läge. Jag tror fortfarande att vi kan ta ut den här 67 nivån eller i alla fall återtesta den här linjen. Vi hade pratat om 67-68 här som extremnivå på nersidan. Nu har vi kommit upp en bit därifrån och det markerar ju verkligen börjat trenda upp igen. Men jag tror fortfarande att det finns ett scenario där vi ska återtesta den linjen. Så länge vi försvarar det här området så ter sig det här vara ett väldigt intressant område för en lång position då på lite sikt enligt teknisk analys. Skulle vi dock komma ner och bryta 68 här då, då får man vara försiktig. Då, är vi, då kan vi konstatera att vi är brutna ur den större uppåtgående trenden. Då. Så att, ja intressanta nivåer. I första hand ett litet stöd kring lite drygt 70 här. Alternativt om vi skulle bryta igenom 70 finns det här extremnivån igen att besöka kring 68. lite drygt. Vad har du för nivåer där? du kikar på? Eh, nej, men Den ser, ser intressant ut. Jag gillar när du tajtade till den där trendlinjen lite. så ser man ändå att det finns... Tekniskt sett så börjar det se ganska intressant ut. Jag skulle dock vilja få till en stängning över... Vad är det runt den 73? Den lilla eh, tidigare toppen där, där vi sålde av. Uh, ja, du, du kan sänka ner den lite längre. Tror jag jag säger 72,5. Typ. Den toppen där, precis. Eh, innan jag liksom blir... Och då är vi nog tillbaka innanför den här i den här kanalen också. Men är Spännande. Kikar vi på Nobia, eh, som efter Brexit där hade lite tufft men har kommit tillbaks ordentligt. Eh, Börsveckan köpreka bolaget här igår Har jag för mig att det var handlats upp fint. Uppe nu vid motstånd kring eh, 93. Eh, horisontellt tidigare topp sammanfaller väl med taket i själva kanalen här då, som vi har jobbat på under en längre tid. Skulle vi få en avförsäljning nu och inte lyckas etablera oss över det här motståndet så håller jag i första hand koll på den här lite brantare trendlinjen. Skulle vi även sälja av så blir ju såklart det viktiga att den här lite mer flackade, konservativa trendlinjen håller emot i sådana fall. Men det är ett spännande läge. som sagt Vi får se om vi kan etablera oss över 93. Där. Kikar vi på Nolato, som Handelsbanken plockade upp igår. Väldigt exalterad över bolaget. Tekniskt sett så bröt den ut fint här från den negativa trendlinjen. Sammanföll väl med den långa trendlinjen och vi fick en ordentlig upp upp Nu börjar vi komma upp på överköpta nivåer i RSI. Inte jättehögt, men vi har klättrat upp en del. Vi ser den här kraftiga rörelsen. Här. Skulle vi leta oss vidare så i första hand 281. Får vi en rekyl, ja, men då blir jag intresserad igen om vi kommer ner mot den här eh, positiva trendlinjen. Så att, fint bolag, men gärna en rekyl för att kunna komma in lite billigare. då vore ju kanske optimalt. Säljer vi igenom den, ja, men då blir ju den negativa trendlinjen kombinerat med den, kombinerat med medelvärde, mycket viktigt här nere. Men det är en bit kvar ner dit i sådana fall. Spännande läge i Skanska. Vi har haft det lite tufft. Det kommer ett litet gap ner här. Vi håller på att jobba oss upp till det, att fylla det gapet. Det sammanfaller ganska väl med den här negativa trendlinjen. så att, Kan vi få då ett gapfyll och egentligen ett brott utifrån den här negativa trendlinjen kommer faktiskt sammanfalla också väl med brott av de lite kortare medelvärdena så ser det helt plötsligt ganska intressant ut. Men där är vi inte riktigt än. Skulle det sälja på, motståndet håller, håller emot så dels så har vi 200 dagars medelvärde här nere men då blir den här botten väldigt viktig för att vi faktiskt håller emot. Annars så gör vi ytterligare en lägre botten och då är det fortsatt Intakt momentum på nedsidan den ligger runt en 198 ungefär. Säljer vi av där, ja, men då är vi nästan nere vid 190 cirkus. Så där det var veckans aktiesvep. Frågefunderingar? Tveka inte att höra av er till oss. Gärna med förslag på nya aktier att titta på eller bara allmän feedback. Kristoffer, eh, har du något att Tillägga här innan vi lägger ner? Nej, vi önskar önskemål om aktier eller marknader så vill vi gärna att de finns i plattformen. Mm. Men annars så inget speciellt. Ja, just det, det kommer ett, en rapportspecial nästa vecka. För nästa vecka drar ju rapportsäsongen på gång. på, rapportsäsongen på gång. Ja, Den drar igång på allvar. Ja, precis. Ja. Bra, då säger vi så. tackar för oss. Ha, ha en fortsatt trevlig dag. Hej då! Hejdå.